Tack, fru talman. Och jag börjar med att yrka bifall till utskottets förslag. Förutsättningarna för den här budgetdebatten liknar inte de tidigare tre som jag har varit med i. Sverigedemokraterna gick ju fram med ett eget förslag som vi sedan har frångått för att rösta på en gemensam budgetreservation med Moderaterna och Kristdemokraterna. Och jag är mycket glad för överenskommelsen och den konstruktiva andan. Och jag är imponerad över att förhandlarna lyckades bygga upp överenskommelsen på ganska kort tid. Överenskommelsen lyfter både näringsliv och välfärd på samma gång och rättar till sådant som regeringen har missat. Men en budgetreservation under tidspress är naturligtvis något annat än en hel budget förhandlad i lugn och ro. Både Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna saknar naturligtvis flera av sina förslag i kompromissen. Och detta gör att de satsningar som Sverigedemokraterna hade inom utgiftsområde 23 om areella näringar inte längre är aktuella i år. Däremot är de aktuella för framtiden. Och därför kommer jag berätta hur vi tänkte i det förslag som Sverigedemokraterna la innan överenskommelsen. Vi anser att det är helheten som räknas. Och det är så vi Sverigedemokrater tänker om budgeten för lantbrukets vidkommande. Och det räcker inte att endast ha fokus på en fråga, och frågorna är sammanflätade. Men först kommer ändå ökad lönsamhet. Det gör så mycket mer möjligt. Stora frihetsgrader för lantbrukaren är viktigt. Det kräver just lönsamhet. Och det kräver teknikutveckling. Och det kräver också att krångligt minskar och att rättssäkerheten ökar. Samt att vi bromsar EUs initiativ som försvårar för våra lantbrukare. Men först om lönsamheten. EU-stöden till jordbruket har minskat. Och en mindre budget i EU är faktiskt någonting som gynnar Sverige. Eftersom en stor del av budgeten går till andra länder. Förutsättningen är dock att Sveriges regering och riksdag kompenserar för bortfallet. Tillräckligt med nationella medel måste skjutas till de medel som kommer från EU-budgeten. För att livsmedelsstrategin, som alla partier gillar, ska kunna nås behövs alltså mer pengar. Jordbruksverket har räknat på hur mycket som behövs för att nå livsmedelsstrategins mål och har satt siffran 6,6 miljarder kronor per år. Och genom att lägga 900 miljoner kronor mer än regeringen så når vi det målet. Vi bestämde oss för att lägga samma summa redan 2022, alltså redan innan nästa programperiod i stödsystemet. För det är viktigt att ökade investeringar och ökad produktivitetsutveckling kommer så snart som möjligt. Det är det som är vägen framåt. Med tanke på de ökande priserna på insatsmedel som vi har sett under sommar och höst är det ju synd att vi inte nådde ända fram på den här punkten i förhandlingarna. Pengar behövs ju redan nu och jag tycker med se viljan finns i alla tre partierna. Tiden var väl för kort och utrymmet i en budgetreservation är ju betydligt mindre än i en hel budget. En sådan ökad nationell stödfinansiering måste kompletteras med en sänkning av dieselskatten för jord- och skogsbruket, maskinen, ner till de danska konkurrenternas nivå. Det innebär 1350 miljoner kronor mer till lantbruket utan krav på motprestation. Och just det att det saknas ett krav på motprestation är väldigt viktigt. Just för lönsamheten och för den fria utvecklingen. Genom att ge världens bästa lantbrukare större frihetsgrader så kommer näringen att utvecklas bäst. Skattesänkningen, fru talman, den ger även klimatnytta direkt. Eftersom livsmedelsproduktionen ökar och varje kilo som produceras i Sverige gör en positiv skillnad för klimatet globalt. Det bidrar även till miljönytta i Sverige när fler skiften kan brukas. Förbättrad lönsamhet är också en investering i klimat och miljö för framtiden. Det leder ju till ett konkurrenskraftigt större jordbruk som har råd att från en styrkeposition göra ännu mer miljöinsatser och klimatinsatser i framtiden. Allt måste göras i rätt ordning,
Även generella företagaråtgärder i Sverigedemokraternas budget gynnar lantbruket, såsom slopad löneavgift för 3 anställda och slopat sjuklöneansvar för 9 stycken anställda. Till det kommer flera satsningar på forskning, teknikutveckling och teknikspridning för den långsiktiga lönsamheten. Det är centralt för en kunskapsnation som Sverige. Och hur är det då med regelkrånglet? Vi vill bland annat ha förbättrad myndighetsstyrning och förbättrad lagstiftning. Till exempel en översyn av miljöbalken och ett system för regelbunden förenklingsrevidering av gammal lagstiftning. Vi vill ha krav på förståelse hos kontrollanter som kontrollerar för den näring som man kontrollerar och för dess förutsättningar. Och vi vill inrätta en miljöprövningsdelegation för tillståndsprövning med specialistkompetens för jordbruket. Och allt detta ska öka realismen, minska krånglet, öka rättssäkerheten. Och de åtgärder som behöver budgetsatsningar för att nå målet ska få det. Här vill jag stanna upp och repetera vad jag sa i början. Stora frihetsgrader för lantbrukaren är viktigt. Och det kräver lönsamhet, teknikutveckling, att krångligt minskar, att rättssäkerheten ökar samt att vi bromsar EU:s initiativ som försvårar för våra lantbrukare. Fru talman, mjuka frågor saknas inte heller i Sverigedemokraternas budgetar. Djurskyddet ska förbättras genom forskningsinsatser för alternativa bedövningsmetoder för grisar inför slakt. Vi vill också finna alternativ till djurförsök. En översyn av landets djurparker ska göras och så vill vi skjuta till medel till en ökad tillsyn av djurhållande gårdar och slakterier. Detta för djurens skull. Vi fortsätter att arbeta för subventioneringen av avbytartjänster för djurhållare för den sociala situationen, för djurskyddet, för jämställdheten, för yrkets attraktivitet. Det är helt oacceptabelt att vissa djurhållare i Sverige år 2021 inte ska kunna ta ledigt. Det är inte hållbart. Rennäringen vill vi ska få tillskott för sina stora problem med rovdjur, som har dokumenterats i flera rapporter. Slutligen hade vi en intressant satsning på en helt ny funktion som ska stävja livsmedelsbedrägerier som ofta bedrivs av kriminella nätverk. En operativ grupp med specialistkompetens som kan fokusera på frågan, som inte begränsas av kommungränser som i dagens system, och som kan samarbeta nära med gränspolis och vanlig polis på nytt sätt. Det här blir kanske lite plottrigt, men å andra sidan så blir det väl tydligt att saker hänger ihop och att det är viktigt att se området som en helhet med både mjuka och hårda frågor. Och den uppmärksamme har noterat att jag inte har nämnt skogen. Och det kommer min partivän Mats Nordberg att prata om en stund. Tack så mycket. Tack för det.